Hej och välkommen till denna video om matematik. Jag kommer att gå igenom 2 tal i den här boken Matematik 5001A. Första talet är fråga nummer 5213. Pelle och Lotta ska packa lådor med måtten 40, 60, 45 centimeter i en släpvagn med mått 1,30, 2,50, 1,95 meter. Hur många lådor kan maximalt rymmas? Först och främst så har vi 2 olika mått eller enheter. En är centimeter och det andra är meter, så måste vi vara försiktiga att omvandla. Så jag har omvandlat alla meter till centimeter. Så 130, 250, 195. Den första antar jag är bredden på släpvagn. Och det andra är djupet eller längden. Och det tredje är höjden som jag inte kunnat rita här. Men på höjden. Eftersom vagnen har 3 dimensioner. Och sen mått på själva lådorna 40, 60, 45 centimeter. Nu ska jag göra så att jag delar 130 med 40 och se hur många lådor får plats i bredden så här. Och när jag delar 130 delar på 40 så får jag 3,25. Det betyder att bara 3 stycken får plats. 25 går inte. Så bara så 1, 2, 3. Och sen när jag delar den med den, 250 med 60, får jag 4 bara. Så då får jag 4 stycken på längden. Så hur många blir det? 4 gånger 3, då blir det 12 stycken. Och sen jag kan stapla lådorna på varandra också. Så jag tar 195 och delar med 45. Då blir det 4 stycken också på plats. Då vet jag att här är 12. Och sen 4 lager 12. 12 igen 12. 4 gånger. Då tar jag 12 gånger 4. Och 12 gånger 4 vet vi att det blir 48 lådor. Någon kan tänka sig kanske inte placera så här utan dela på annat sätt. Dela 130 med 60 och se vad som händer. Och dela 250 med 40. Då kan vi göra så. Delar vi 130 med 60 här. Så vi placerar dem på det här sättet. Så 130 med 60. Då får vi plats bara för 2 lådor. Och sen tar vi 250 och delar med 40. Då får vi plats för 6 lådor. Då blir det 2 så och 6 stycken så. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Igen 12 gånger 2 är 6 gånger 2 är 12. Och sen igen den 195 delar med 45 är 4 stycken. Då blir det igen 12 gånger 4. Då blir det 48 lådor. Max får plats. Det finns lite plats kvar som ni ser, den här vita. Men man kan inte ha halva lådor eller en del av låda. Utan det måste vara hela lådan.
Så, och om du vill se, det här är släpvagn men den är inte så djup, inte, höjden är inte rätt eftersom det vi har höjden 195 centimeter eller så lite högre. Lite. Och det här har jag staplat 3 så och 4 så. Så om du ser, jag har inte staplat alla 48 eftersom det tar tid. Så bara så här. Så du ser hur man tänker. Så det här är 12 och sen ett lager till så blir det 12 igen, 24. Ja, och sen ett till och ett till. Så då blir det 48 till slut. Men som sagt, jag har inte placerat hela eftersom det tar tid att placera. Så att jag hoppas att det är ändå tydligt hur man har tänkt sig med den här frågan. Om vi ska gå vidare till fråga 5.2.14. En rektangulär plåt har en längd som är dubbla höjden. Och plåten kan bockas till en cylinder på 2 olika sätt, A och B. Undersök vilket sätt som ger störst volym. Vi vet inte mått, men vi vet att om vi har det här plåt, vi vet att längden är dubbelt så mycket som höjden. Så om höjden är x, längden blir 2 stycken x. Och omkretsen, om vi skulle göra det som A, som den här första, omkretsen blir 2x. Eftersom omkretsen när vi bockar den blir som en cirkel med omkretsen 2x. För att ta fram volymen så vi måste veta vad är formar för volym. För cylinder, volym är R2 pi gånger höjden. Så hur mycket är? Vi har omkrets. Vi kan ta fram diameter. Vi delar omkrets med pi, får vi diameter. Sen om vi tar diameter och delar med 2 så får vi radie. Så vi delar diameter, här är diameter, vi delar med 2 får vi radie. Och radien blir x delat på pi. Och höjden är x. Nu kan vi räkna volym. R2 blir x upphöjt till 2 delat med pi upphöjt till 2 gånger pi och gånger h. H är x. Sen kan vi göra lite justeringar. Får vi svaret, volymen blir x upphöjt till 3 delat på pi. Nu går vi och tar volymen för cylinder B. Cylinder B har höjden 2x och längden blir x. Inte längden utan omkretsen. Det blir så här. Så omkretsen blir x och höjden blir 2x. Igen, för att ta fram diameter delar man omkrets med pi. Och för att ta fram radien delar man diameter med 2. Så det här är diameter. Radien blir diameter delat med 2, så här. Sen för att ta fram volymen tar man den här radien, upphöjer man till 2. Igen samma formel såklart. Så radien upphöjt till 2
betyder x upphöjt till 2. Pi delar med, eftersom vi hade 2 här, då blir det 4 och pi upphöjt till 2. Gånger pi och gånger h som är i det här fallet 2x. Sen justeringar gör man, förkortningar gör man. Så får man 2 med 4 blir bara 4 kvar i nämnaren. Och pi med pi blir bara 1 kvar i nämnaren. Sen x upphöjt till 2 gånger x blir x upphöjt till 3. Så den här volymen för cylinder B och den här volymen för cylinder A. Vi ser att cylinder A är 2 gånger större än cylinder B. Så då är det cylinder A volymen är större. Eftersom här delar vi med 2, precis samma som den här, men delat med 2. Så det var de här 2 frågorna i den här boken. Hoppas att det är lite förklaring. Så ha det så bra.